3267 eller 3270. Om du tar en C-vitamintablett på 500 milligram så kommer halten i mikrogram per milliliter av C-vitamin i blodet att variera enligt funktionen som ni ser där. Jag har skrivit också till min miniräknare. Y är lika med 200x multiplicerat 0,6 upphöjt till x. Där x är tiden i timmar sedan du tog tabletten. Vilken är den största halten av C-vitamin i blodet och när uppträder den? Så om vi tittar på draw nu då. Och sen har vi gissel. Och max skulle vi ha. Det är svårt att se med er miniräknare så ni måste zoom out det hela tiden så kommer ni till den här. Så max har vi där. När tiden så jag svarade på A nu då 1,144 mikrogram per milliliter när tiden är 2 eller x kanske. Kanske. Vi skriver x istället. När x är cirka, inte exakt. 1,96 timmar. Okej. Ska vi ta två ben då? Är frågan. Hur länge är koncentrationen över 75 mikrogram och milliliter. Nej, mikrogram per milliliter. Ska vi titta. Så har vi gissel igen. Men den här gången vi har y. Så vi måste räkna x. Så x kallis är det. Så vi har y som är 75. Så får vi 0,48. Så x är lika med 0,48. Och sen har vi. Om ni tittar en gång till upp i, trycker ni den här replay, den där gråa delen av er miniräknare. Så kommer ni en gång till 5,12. Så har vi, x är också 5,12 ungefär. Så har vi 5,12 ungefär, så subtraherar vi 0,48. Så får vi. 5,12 så det här med 0,48 så har vi 4,64 timmar.